Funktionen för SmartArt låter dig väldigt enkelt göra figurer i PowerPoint. Du kan antingen klicka på den så här inne i en platshållare eller kan du gå till Infoga och välja SmartArt. Och det första som händer är att du får välja vilken typ av figur du vill göra. Och här finns en mängd olika alternativ. I det här fallet väljer jag att jag vill göra en cyklisk och det här ser mest ut som det jag har tänkt göra. Och så klickar jag på OK här. Ser du att det kommer upp en liten punktlista här bredvid? Och det jag skriver in som punkter här blir det som kommer i textrutorna. Om det är för få rutor är det bara att trycka på Enter för att få en ny punkt. Och skulle det vara för många rutor så raderar du en rad. När du håller på med en SmartArt så hamnar du på fliken SmartArt Design. Och här är det sedan enkelt att välja ett nytt färgschema för figuren. Jag tar och väljer det här. Och du ändrar storlek på figuren helt enkelt genom att ändra storlek på den här rutan. När du klickar utanför försvinner punktlistan. Men om du klickar på figuren igen så kommer den tillbaka och det går att ändra i texterna. Om du redan har en punktlista går det också att göra om den till en SmartArt. Jag markerar min ruta och sen är jag på startfliken och väljer att jag vill konvertera till SmartArt. Här finns en del färdiga alternativ att välja mellan. Men jag vill ha en annan så jag klickar på mer SmartArt-grafik. Och så letar jag upp den figur jag vill ha. Och på samma vis kan jag välja att ändra färgerna i den. Lägg märke till förgreningen i den här figuren. De har kommit till genom att jag har olika indrag för de olika texterna här. Och indragen, de gör man genom att välja höj eller sänk på en text. Om du behöver en mer komplex figur så kan du behöva rita upp den själv. Jag börjar med att göra en ny bild och jag klickar ner och väljer att jag vill ha en helt ny tom bild. Och sen går du att gå till infoga och välja att jag vill rita upp en form. Jag tar och väljer den här rundade rektangeln. Och när jag har ritat upp en form och har den markerad så kommer jag automatiskt på fliken formformat. Här kan jag välja precis hur den ska se ut. Och jag tänker att jag vill ha den vit med en grön ram. Men jag vill ha ramen lite tjockare så jag går in på kontur och väljer tjocklek 4,5. Nu går det bra att välja en ny form här och rita upp nästa form. Men eftersom jag redan har ställt in den här så att den ser ut precis så som jag vill så tar jag, när jag fortfarande har den markerad, så går jag till start och så väljer jag att jag vill kopiera den och så klistrar jag in några stycken. Och nu ska jag visa en väldigt smidig sak när man jobbar med att bygga upp egna figurer i PowerPoint. Titta nu på vad som händer när jag börjar flytta runt de här formerna. Ser du de här streckade röda linjerna som jag får? De visar mig när jag har en form precis rakt under en annan. Och du ser de upp- och nerriktade filerna visar också när jag har lagt den här så att de ligger med exakt samma avstånd till varandra. Och på så vis är det ganska enkelt att bygga upp så att jag får min figur precis så som jag vill ha den. Men också ha lite snygga mellanrum i den. Den här formen ska inte vara en rektangel utan den ska vara en ellips. Så då markerar jag den och så väljer jag formformat. Och så väljer jag redigera figur och byt figur. Och så byter jag den till en ellips. Så har jag en ellips med exakt samma inställningar och med den placering som jag hade. Det går att binda samman formerna precis som jag vill. Jag går upp här och väljer en linje. Och ser du att när jag för muspekaren över en figur så får jag som små prickar i den. Om jag klickar på en sån prick när jag ska binda samman och sen hittar en motsvarande prick på en annan form så kommer de att binda samman med en linje som sitter fast. Det vill säga flyttar jag runt den här nu så kommer linjen att följa med. Och precis som jag ändrade utseendet för formerna så kan jag ändra utseendet för linjen genom att klicka på den, välja en annan tjocklek och till exempel välja att jag vill ha den som en prickad linje. Och sen är det bara att fortsätta bygga tills jag har byggt exakt den figur som jag behöver.
Och för att lägga till text i en av de här formarna så högerklickar jag på den och så väljer jag Redigera text. Lycka till med att bygga dina figurer!